Ja, på torsdag åker jag till Indien på 2 månader. Och Nepal. Och med klara roller och uppgifter. Visserligen hade vi inget materiellt överflöd, men däremot hade vi en varm gemenskap. När jag var 7 år gammal flyttade vi till Sverige av ekonomiska skäl. Till en början var allt frid och förhöjd, men ju äldre jag blev desto mer förbud började mina föräldrar att sätta upp. De första tecknen jag märkte var att jag inte längre fick leka med mina svenska kamrater eller fick delta i aktiviteter utanför skolan. Jag skulle gå direkt hem och hjälpa min mor med hushållsbestyren och uppfostras till en fin flicka. Mina föräldrars syn på skolan var att det var bra om jag kunde lära mig läsa och skriva för att bli deras länk ut till det svenska samhället. Detta är som de själva var analfabeter. Men några högre studier än så ansåg de inte att det behövdes. Man behöver ingen utbildning för att ta hand om man och barn. När jag kom upp i tonåren ville mina föräldrar att jag skulle åka ner till Turkiet och gifta mig med någon av mina kusiner.
precis som mina äldre systrar hade gjort. Jag vägrade infinna mig i detta. Jag kände mig alls för ung, omogen för ett sådant stort beslut. Dessutom vill jag själv få bestämma över vilken man jag skulle dela mitt liv med. Det synsätt som mina föräldrar hade var att familjen och släkten skulle stå i centrum. Varför jag måste tänka på familjens bästa framför mitt eget välbefinnande. Det är bättre att en person lider än att en hel familj och släkt lider. Men så ändå hände det som inte fick hända. Jag träffade en svensk man. Och han hette Patrik. Och Patrik och jag förälskade oss i varandra. Efter ett års förhållande var vi trötta på att jämt träffas inomhus och smyga med vår kärlek och började bli allt mer oförsiktiga. Vi började stegvis visa oss ut tillsammans på ställen där vi någorlunda kunde vara säkra på att inte träffa på någon i familjen eller släkten. En dag ledde vår oförsiktighet till att vi upptäcktes av min far, som självklart exploderade av ilska och började slå på mig och Patrik. Hans reaktion var för mig fullt förståelig. Som far och familjeövrigt är det hans uppgift att vaka över familjens heder. Han ska värna och skydda de kvinnliga släktingars sexuella uppförande och se till att döttrarnas oskuld är bevarad fram till giftermålet. Om den nyblivna maken till hans döttrar får veta att hon inte är oskuld på bröllopsnatten kan han direkt kräva skilsmässa. Än idag överlämnas det blodfläckade lakanet till brudens svärmor så att hon kan visa sin omgivning att de har fått en ärbar och ren kvinna. De var tvungna att bevisa för sin omgivning att de kunde hantera problemet för att bevara sin heder. Ett beteende som mitt måste straffas och skulden skulle betalas i blod. Ensam och övergivna familjen blev jag tvungen att snabbt lämna Uppsala. För att jag visste att om de fick tag på mig skulle de ta livet av mig. Jag flydde upp till Sundsvall. Mina föräldrar spårade upp mig ganska snabbt och fick reda på var jag befann mig. Männen i släkten började ringa och hota mig per telefon. De talade om för mig att jag aldrig skulle få komma undan med det här. Min lillebror fick till uppgift att ta livet av mig. Varför just han blev utvald var naturligt. Han var omyndig och riskerade inte att dra på sig något högre straff. Dessutom var det hans uppgift som enda son i familjen att se till att hans systrar höll sig inom kulturens ramar. Och idag bor jag och pluggar i Östersund och jag studerar till socionom så att jag kan fortsätta mitt arbete med att fortsätta hjälpa flickor som har problem som jag har gått igenom och som jag själv har haft. Hade samhället tagit sitt ansvar och hjälpt mina föräldrar att bli mer delaktiga i det svenska samhället så hade detta kanske kunnat undvikas. Och det som har hänt mig, det har hänt inget som man kan göra någonting åt. Men jag tror att det är viktigt att man lär sig någonting av det och gör någonting i framtiden så att sådana här fall slipper återkomma och upprepas. Och jag har valt att berätta min historia här för er idag i förhoppning om att det kan hjälpa andra invandrartjejer. Så att inte fler behöver gå igenom det jag har fått göra. Oavsett vilken kulturell bakgrund man har bör det vara en självklarhet för varje ung kvinna att både få ha sin familj och det liv hon önskar sig. Men tyvärr är det ingen självklarhet för många tjejer. Och jag hoppas att inte ni vänder om ryggen och att ni inte blundar för dem. Om någon har visat sådant mod som överglänser allt annat, om någon med risk för sitt eget liv väljer att berätta i offentligheten, om någon betalar för berättandet just med sitt liv, hur gör man denna person rättvisa i text? Fadime gjorde allt det där. Hon berättade. Hon betalade med sitt eget liv. Det är därför det är så viktigt att vi alla fortsätter att prata, fortsätter att bekämpa, fortsätter att synliggöra. Annars blir Fadimes död meningslöst. Fadime berättade om hur det är att leva under hedersrelaterad våld och förtryck. Det är vårt gemensamma ansvar att göra det som står i vår makt för att Fadimes dröm om ett liv i frihet
ska kunna bli andra hedersvålds utsattes ungdomars framtid. Jag själv kom till Sverige 1993. Fadime var då på sitt 18:e år. En ung kvinna på väg ut i sitt vuxenliv. Den unga Fadime hade 8 år kvar att leva. Men det visste ingen då. Hennes väg mot vuxenlivet begränsades av hederskulturen. Fadime valde att gå sin egen väg. Studerade långt från familjen. Hon valde friheten och kärleken framför familjen. Men straffet blev att Fadime mördades av sin egen pappa med en kula på huvudet. 21 januari 2002. Jag själv är en av dem som fick förmån att träffa Fadime. Men Fadime var aldrig enbart ett offer. Förlåt, jag måste avbryta här. Jag har lagt fel siffror på mina papper eller mina fuskpapper. Ja, nu hoppas jag att det blir rätt. Jag själv är en av dem som fick förmån att träffa Fadime. Vi pratade om att hon skulle hålla tal till minnet av Pela som hedersmördades 24 juni 1999. Det var efter mordet på Pela som riksorganisationen GAPF bildades. Då under namnet Glöm aldrig Pela. När jag träffade Fadime kunde jag kanske inte föreställa mig att föreningen kort därpå skulle få ett namn i föreningsnamnet, men så blev det. Fadime föll offer för ett hedersmord. Hedersmorden har inte upphört, men förhoppningsvis har vi blivit bättre på att se, att höra och att agera. Det finns mycket kvar att göra. Tusentals ungdomar i Sverige lever med dessa begränsningar. Men Fadimes mod, Fadimes styrka, Fadimes livslust och glöd finns kvar även idag. Och vi alla arbetar hårt för att få till en förändring som Fadime efterlyste redan 2001. När man är 10 år ska man gå i skolan, vara nyfiken, leka. När man är 10 år ska man inte ha hunnit skilja sig. I Yemen är det fullt möjligt att träffa 10-åriga flickor som frånskilde. Flickor som gick bort som barn med vuxna män. Nujood Ali i Yemen blev den första flickan som lyckades göra motstånd mot att ha blivit såld, mot att ha blivit våldtagen och misshandlat, mot att ha gifts bort som barn. När man är 15 år ska man gå i skolan, vara nyfiken, fundera på sitt kommande vuxenliv, vara medveten om att man snart ska välja inriktning i livet. Nigar Rahim i mitt gamla hemland hann inte så långt. Hon våldtogs av sina ena bror för att sedan mördas av sin andra bror. Eftersom hon var skändat, förbrukat, smutsig. När man är 19 år ska vuxenlivet locka. Kärleken väntar runt hörnet. Maria Berin Aydin, 19 år, hade vuxit upp i Sverige.
blivit bortförd till sina föräldrars hemland vid 12 års åldern, tvingades till äktenskap vid 15 års åldern, flytt tillbaka till Sverige på egen hand och mött av nytt hot och nytt förtryck. Hon hedersmördade sin bror 23 april 2012 i Landskrona för att hon ville ha samma rättigheter och samma frihet som sina kamrater. När man är 26 år ska man vara vuxen, självständig, egenbestämmande. Fadime Shahindal valde fel pojkvän, valde bort kontrollen ur sitt liv och mördades av sin far. Jag kan gärna rabbla flera även om hedersbrott mot killar och flera hedersmord i Sverige. Morden på unga killen Abbas Razai 2005 i Högsby som hade rymt från talibanens förtryck blev kär i fel flicka. Mordet på Manija som hennes våldtäktsman skär halsen av henne framför hennes lilla syster i Hallunda 2012. Mordet på Jean Sophie Arif i Katrineholm av sin styvpappa med 47 knivhuggningar. Pappan var stolt över det som han hade gjort. Jag lyssnade själv i rättssalen. Han stannade tills hon tog sista andetag. Han ville vara säker att hon är död. Och inte minst 12 balkongflickor som blir kära att hoppa från balkongen för att rubriceras som självmord eller olyckor. Det är skandal i Sverige. Inte i någon ålder ska en människa behöva försvara sin rätt att andas, att existera, att finnas till. Fadime, vi minns dig och vi låter ingen glömma. Den frihet du drömde om ska bli andra hedersvåldsutsatta ungdomars framtid. Med dessa ord vill jag, Sara Mohammed, ordförande för riksorganisationen GAPF, tillsammans med 22 andra ideella organisationer välkomna fantastiska journalisten Malou von Sivers för att kunna hjälpa oss som konferensier genom programpunkterna. Tack! Tack så mycket för den varma applåden. Det är en stor ära för mig att få stå här idag. Och jag tycker också att det känns viktigt att på olika sätt försöka förstå hedersvåldskulturen. Jag representerar ju media. Jag minns Fadime och jag minns hennes tal. Fadime var en person som man inte kunde undgå att lägga märke till. Hon hade en fantastisk stark utstrålning. Hon var en väldigt speciell kvinna, kom jag ihåg att jag tänkte då. Det här talet i riksdagen gick jag in och lyssnade på. Vi hörde ju en liten del av talet. Och jag läste talet igår kväll. Och det är ju så mycket smärta i det här talet också. För även om hon valde kärleken och friheten, och det var nästan så att det fanns inget annat val för henne. Hon hade ju kommit in i ett samhälle och lärt sig. Utbildar man sig, lär man sig språket, kulturen, så öppnar sig dörrar. Och då finns det alla möjligheter att göra det man längtar efter och drömmer om av sitt liv. Men så enkelt var det inte. Och den smärta som man kan läsa mellan raderna när man läser hennes tal, jag skulle vilja uppmana er att gå in på nätet och läsa det en gång till. Det är ju att hon vill ju inte säga nej till sin familj. Hon säger i talet att hon längtar efter sin mors famn, att få känna den igen, och att hon förstår att det kommer hon inte kunna göra. Dels vill hon inte utsätta sig själv naturligtvis för livsfara, men inte heller sin mor. Och längtar efter sina syskon, sina systrar. Och den här längtan blev ju till slut också det som blev hennes död. Hon kunde inte låta bli att ta farväl av sin mor och sina systrar, och då fanns det en möjlighet för hennes far att mörda henne.
Den här smärtan tycker jag att man måste ta fasta på, för det är en väldigt komplicerad problematik. Jag har känt advokat Elisabeth Massifritz som kommer att tala här sen under många år, och också förstått hur oerhört ensam man kan bli när man fattar de här modiga besluten. Man säger nej till en enormt stor, varm, många gånger släkt som man har växt upp i och tillhör, en stark tillhörighet. Och så går man ut i någonting som man egentligen inte vet. Vad får man istället? Det är inte enkelt. Som journalist har jag mött många av de här kvinnorna. Flera av dem har varit modiga och vågat berätta med risk för sitt liv. Och när de har suttit hos mig i studion så går de ut därifrån sen. Och det känns, jag har känt mig många gånger väldigt maktlös. Vad händer sen? Fadime vände sig till media. Till slut blev det media som blev det skydd som hon trodde att media ändå kunde ge henne. Offentligheten skulle kunna bli det skydd mot hoten, dödshoten. Polisen svek. Hon träffade senare en polis som förstod hedersvåldskulturen. Men på den tiden och fortfarande så är det få som förstår. Sociala myndigheterna, det gick inte heller att få den hjälp hon behövde. Hon fick en liten larmanordning, men vad hjälpte det? Jag känner också när de här kvinnorna har varit hos mig och lämnar studion och går ut att vad kan man göra mer? Och det där är ju nog ett personligt ansvar, så jag tror alla som har en frihet som vi tar för självklar kan göra mer. Jag vet att Elisabeth som strax kommer upp också har sagt att hon sitter i rättssalen och möter de här kvinnorna. Men man kan ju inte ta hand om alla. Man kan inte hjälpa alla, utan det behövs många. Myndigheter, Fadime pratar om vad fanns kurdiska föreningen som kanske mer kunde förklara för hennes föräldrar att det här är en svensk kultur och här gör vi på det här sättet. Polis, politiker inte minst. Vi kommer att få höra flera, två av våra ministrar här, och det ska bli intressant att höra. Vad kan man göra mer? Det går långsamt kan man tycka. Det borde hända saker mycket snabbare. Men det är komplicerat. Jag hoppas att vi efter den här viktiga eftermiddagen ska ha lärt oss mer. För det är ju kunskap också som vi behöver. Och känna när vi går ut härifrån att man kanske kan göra lite mer. Man kanske kan göra skillnad. Med det så ska jag försöka lotsa er igenom den här spännande eftermiddagen. Och vi ska börja med en person som arbetar inom FN, FNs flyktingkommissariat, som jobbar med mänskliga rättigheter och möter framförallt kvinnor och barn väldigt mycket i flyktinglägren. Hon ska framföra en sång. Hon är en av våra stora världsartister. Barbara Hendricks, välkommen upp på scen, ackompanjerad av Ulf Englund. Freedom Medley. Thank you.
had to plow a hole. That old 9-foot cotton sack standing at the old turn road down in Mississippi, way down in Mississippi, down in Mississippi where I was born, down in Mississippi where I come from, way down, way down. Well, they had a hunting season on the rabbit. If you shoot one, you went to jail. The season was always open on us, and nobody needed no bail. Down in Mississippi, way down, down, down in Mississippi, down in Mississippi where I was born, down in Mississippi where I come from, way down, way down. Emmett Till went down to Mississippi, dared to whistle at a white man's wife. But the Jim Crow laws had a verdict for him, and they took away his life. Down in Mississippi, way down, down, down in Mississippi, down in Mississippi where I was born, down in Mississippi where I come from, way down, way down, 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 down. FN:s universella deklaration om mänskliga rättigheter. Artikel 1. Alla människor är födda fria och lika i värde och rättigheter. De har givits förnuft och samvete och bör handla gentemot varandra i en anda av gemenskap. Oh, freedom. Oh, freedom. Oh, freedom. Oh, freedom. And before I'll be slain, I'll be buried in my grave and go home to my Lord and be free. No more crying, no more crying, no more crying. And before I'll be a slave, I'll be buried in my grave and go home to my Lord and be free. We shall overcome
and go home to my Lord and be free. Tack så mycket, Barbara Hendrix, och ackompanjerad av Ulf Englund. En kort fråga bara. Varför har du valt att ställa upp här idag och engagera dig? Men jag har jobbat nästan 30 år för FNs flyktingorgan. Det är en fråga om mänskliga rättigheter. Och den arbete är... För mig ger mig den möjlighet att kombinera den övertygelse om att vägen till fred i vårt liv och i världen måste grundas på de mänskliga rättigheterna varje dag och i varje möte. Så jag är här idag för att säga det. Och det är vi väldigt glada för. Tack så hemskt mycket. Tack för din sång. Nu skulle jag vilja hälsa Birgitta Olsson upp på scenen, EU-minister och demokratiminister, som ska ge en bild av hur det ser ut med hedersvåldsrelaterade brott ute i Europa. Och vad gör man inom EU mot det här? Välkommen upp på scenen. Vi har alla en bild av vad ett fängelse är. Galler, försedda fönster, taggtråd och rastgårdar. Övervakningskameror, vakter med vapen och höga murar mot omvärlden. För många kvinnor, flickor men också pojkar så är det egna hemmet ett fängelse i Europa. Och den egna släkten är fångvaktarna. Fadime fick Sverige att öppna ögonen för dessa osynliga anstalter mitt ibland oss. Hon avslutade sitt starka tal i riksdagen den 20 november 2001 följande. Oavsett vilken kulturell bakgrund man har bör det vara en självklarhet för varje ung kvinna att både få ha sin familj och det liv man önskar sig. Men tyvärr är det inte en självklarhet för många tjejer. Och jag hoppas att ni inte vänder dem ryggen. Att ni inte blundar för dem. Och det var många som blundade. Alldeles för länge. Jag minns själv den där kalla januaridagen 2002. Då vi fick höra på tv-nyheterna om ett nytt brutalt mord då på Fadime. Jag var då förbundsordförande för Liberala ungdomsförbundet. Fadime och jag var lika gamla. 26 år. Vi brann för kvinnors rättigheter. Vi hade studerat på universitetet och vi var inte nöjda med hur världen såg ut. Men samtidigt så såg våra liv så otroligt olika ut. Mina föräldrar hade alltid uppmanat mig att gå min egen väg. Fadimes släkt hade valt åt henne. Min familj stöttade mig att studera på universitetet. Fadimes familj tyckte att hennes kunskapstörst den var onödig. Mina föräldrar lade sig inte i vem jag blev förälskad i. Fadimes mamma och pappa ville gifta bort henne med en kusin. Jag hade valt min identitet. Andra hade valt Fadimes liv och valde att också avsluta det. Fadime har många olyckssystrar i Sverige och resten av Europa. Vi får inte heller glömma olycksbröderna. Abbas, som skållades med het olja, slogs och knivhuggs till döds 2005 i småländska Högsby. Hans brott, det var kärleken till en flicka vars familj inte accepterade honom. Eller Robert Hanna, som har modigt det senaste året berättat
vittnat om rädslan att leva som homosexuell man i en hederskultur. 12 år har nu gått sedan Fadime lämnade oss. Jag har ibland undrat vad hon skulle ha gjort om hon hade fått leva. Och en sak vet jag som svensk EU-minister. Hennes röst från förtryckta skulle ha behövts inte bara i Sverige utan resten av Europa. I ett EU vars grund faktiskt är mänskliga och fri- och rättigheter. Där finns det år 2013 miljoner flickor, kvinnor och pojkar vars liv begränsas av heder. Men vi vet inte exakt hur många de är. Och därför är det väldigt glädjande att nu EU har beslutat att i mars så kommer man presentera en studie då om mäns våld mot kvinnor. Där man har intervjuat 40 000 kvinnor i medlemsstaterna om vilket typ av våld de faktiskt utsatts för. Jag skulle vilja att en liknande studie görs för att lyfta fram pojkar och män också som offer. Idag så omfattar inte EU:s lagstiftning sociala frågor och det finns ingen juridisk grund för att kriminalisera hedersvåld inom unionen fullt ut. Men EU tar ändå upp frågan för att hedersvåld är en kränkning av mänskliga fri- och rättigheter. Vi får inte heller glömma att det handlar ofta om gränsöverskridande brottslighet. En kriminell handling planeras i ett land men utförs i ett annat. Och där är kvinnlig könsstympning kanske ett av de mest brutala exemplen. Bara inom EU uppskattar man att ungefär 500 000 flickor och kvinnor är könsstympade. Det vanligaste är att de fallit i offer för det innan de kom till Europa. Men också att flickor, EU-medborgare, sänds i andra länder för att bli könsstympade. En fruktansvärd kränkning fullt jämförbar med tortyr. Och därför är också glädjande att EU nu har tagit fram en nolltolerans mot den här brutala sedvänjan. Där målet är att man ska avskaffa könsstympning inte bara i Europa utan också resten av världen. Och det behövs i en värld där fler än 125 miljoner flickor och kvinnor uppskattats vara drabbas. Och här har Europa en orörd skyldighet att hålla den här frihetsfacklan tydligt brinnande i en värld där flickor och kvinnors rättigheter kränks i hederns namn. Och här behövs Fadimes röst i många, många år till. Och här behövs, glöm aldrig, Pela och Fadime-föreningen med fantastiska Sara Mohammed som mer än någon i detta land har lyft flickors, kvinnors och också pojkars utsatthet i hederns namn. Här behövs den fond som Nyamko Sabuni kommer att presentera längre fram. Jag hoppas att vi alla kan bidra med ett större eller mindre insats för att se till att förtrycket upphör. Tack så mycket för att jag får komma hit idag. Tack Birgitta Olsson. Nu så ska vi få lite teater här på scenen och det är Mikael Kocke som är också vice ordförande i organisationen Glöm aldrig Pela och Fadime. Du får presentera själv vad du ska Tack. Visa. Teatern är en plats för fantasi. På en sekund kan du som publik via teaterns magi förflytta dig till en annan tid, till ett annat rum. Teatern inte bara beskriver och bespeglar verkligheten. Den kan i bästa fall också fantisera om en annan möjlig verklighet. På teatern kan jag fantisera över vilka konsekvenser de handlingar jag gör idag kan få imorgon. Och teatern är en lek med roller. I hederskulturen är de föreskrivna rollerna för män respektive kvinnor snäva och hårda. På teatern kan vi via skådespelarens förvandlingskonst kliva ur de givna rollerna och för ett ögonblick se på världen ur en annan människas perspektiv. Känna på hur det känns. Tänk om jag skulle ha det som den killen eller den tjejens liv som jag ser på scenen just nu. Människans förmåga till fantasi och empati får inte underskattas som grund i bygget av ett samhälle där alla har samma rättigheter och samma möjligheter. Vi ska se 3 teaterscener idag, 2 scener, men nu är det en läsning av en precis nyskriven scen till ett kommande Allmänna arvsfonds projekt som heter Kärleken är fri. Det är ett samarbete mellan Rädda Barnen, Länsstyrelsen i Östergötland och Folkteatern i Gävleborg. Scenen är skriven av Malin Lagerlöf och bygger på dokumentärt material. Det är ett förhör
med Maria Barins bror som mördade Maria i Landskrona härom året. Skådespelaren heter Richard Serovaggi och David Weiss, och inspelade röster är gjorda av skådespelarna Aya Rodas och Mats Gjedlund. Varsågoda. Varför är Maria död? Jag har inte Guds nummer, men om ni skaffar Guds nummer så kan jag ringa han och fråga. Jag frågar dig. Jag vet inte. Men har du inte funderat på det lite nu när du har suttit i häktet? Nej. Jag vet inte. Det är viktigt för dig att på alla vis försöka komma ihåg. Berätta så detaljerat som möjligt. Varför skulle någon vilja ha ihjäl dig, din syster? Jag vet inte. Hur kom det sig att du ringde din pappa i hemlandet 3 gånger den här dagen? Vilken dag? Den dagen när Maria dog. Jag vet inte. Brukar du ringa honom så ofta? Jag ringer min pappa när jag har pengar. Aha, så. Då har du tydligen haft pengar. Fast du sa förra gången att du inte hade pengar. Första gången du ringde honom var klockan 10:38. Det var i två minuter. Sen klockan 17:31 ringer du först ett kort och sen ett långt samtal. Det långa är på mer än 15 minuter. Minns det? Nej. Vad tror du att ni pratade om? Vet inte. Skolan, vanliga saker. Varför lämnade du hemlandet? Min syster ville att jag skulle komma till Sverige. Och din bror då? Ja, han vill inte komma. Han har bättre liv där. Han är inte dum som mig. Är du dum? Ja. På vilket sätt? Att jag kom tillbaka hit. Du ångrar det alltså? Ja. Mitt liv förstördes helt och hållet. Kände du till att Maria blev intervjuad av några studenter på stödföreningen Tänk om endast 5 dagar innan sin födelsedag? Vi har den intervjun här. Vi kommer att lyssna av den i vissa delar och pausa efter varje sekvens för att ge dig tillfälle för egna kommentarer. Jag vill inte lyssna på något. Vi vill att du lyssnar. Jag kommer inte att lyssna. Varför måste ni? Varsågod. Mitt namn är Maria och jag fyller 19 om 5 dagar. Just nu så bor jag själv. Mamma bor här i Landskrona och pappa i vårt hemland. Jag har inte kontakt med någon av dem. Och så har jag 2 riktiga bröder och 6 halvsyskon. Jag pluggar till frisör. Vill du berätta lite om din uppväxt? Jag är född och uppvuxen i Stockholm. Jag hade ett väldigt normalt liv tills jag blev 6. Då skilde mina föräldrar sig. Och sen blev det lite mer komplicerat. Ena året bodde vi hos mamma och andra året hos pappa. Tills jag blev 11. Och 3 månader innan jag skulle fylla 12 så blev jag kidnappad i hemlandet. Med mina bröder då. Så när jag var 15. Jag tar det bara helt kort. Då blev jag våldtagen och bortgift. 2 månader efter det lyckades jag rymma till Sverige. Jag vill bara säga en sak. Att min syster säger att det är så här betyder inte att det är sant. Nummer 1. Vi har inte blivit kidnappade. Nummer 2. Hon har inte blivit bortgift heller. Så
Det stämmer inte att era pappa vill gifta bort Maria med er fasters son när Maria var 13 år. Absolut inte. Detta har aldrig hänt. Det är jag nästan helt säker på. Min pappa gifte inte bort någon. Det vet jag till 300%. Det är inte så att jag skyddar pappa. Jag säger bara som det är. Sanningen. När jag kom tillbaka till Sverige så bodde jag med min mamma och styvpappa. Min man, eller vad man ska kalla honom, ringde från hemlandet och hotade oss, mig och min mamma. Sa att jag måste komma tillbaka. För 6 månader sedan fick jag ett eget boende då. Jag har ju min bror i Landskrona. Han bor lite utanför stan. Det är väldigt jobbigt mellan oss två. Vi har ju varit så täta i flera år. Varit med om så mycket. Men när jag flyttade tillbaka till Sverige så bodde han kvar där nere. Så när jag kom tillbaka till Sverige så ringde jag familjen där nere och förklarade. Jag ber om ursäkt, men jag var tvungen. Och så vidare. Sen hade jag kontakt med honom vid sidan av. Och familjen, de visste inte om det. Så lyckades jag få hit honom. Vår relation går liksom upp och ner. Han säger så här. Ja, men du vill bara bo själv för att ha kul och festa och ha massa killar. Så han känner att han fortfarande måste ha lite koll över dig? Ja, precis. Precis. Men jag kan inte bo med en sån människa. Så, vad menar Maria med detta? Förstår du vad hon menar? Det betyder inte att vi har mördat vår egen syster. Undersökningen av Marias kropp visar att hon har över 100 skador av skarpkantat våld. Varav flera, var för sig, hade varit dödande. I anslutning till kroppen påträffades 3 föremål. 2 knivar och en frisörsax. Det ena knivens blad är kraftigt böjd och bladet på den andra kniven har gått i flera bitar. Och det finns blod från Maria på kniven och ditt ena finger. Avtrycket från din ena ringfinger sitter på den kniven. Förstår du vad jag menar? Jag förstår vad du menar. Men ni har hört min berättelse. Ni har hört att jag försökt ta kniven. Ni hörde att jag... Vi har skurit tårta. Vi har ätit tårta. Jag vet inte vilken kniv det är. Du säger att ni använder kniven när ni ätit tårta. Ja. Jag skurit tårta. Hon gav mig tårta. Jag vet inte i detalj. Det är 6 månader sedan. Ja, inte fan vet jag. Jag sa ju att jag inte vet. Jag är här för att lyssna. Du är här för att tala sanning. Jag talar sanning. Tror ni att jag ljuger? Det finns inga andra spår. Inga skoavtryck. Det finns inte någon DNA efter någon annan gärningsman i lägenheten. Det finns bara skoavtryck och DNA efter dig, Maria, polis och ambulanspersonal. Det finns bara dina spår. Du bryr dig inte om att du är misstänkt för mord på din syster. Vad ni säger spelar ingen roll för mig. Jag vet vad jag har gjort och inte gjort. Du vet vad du har gjort? Eller vad jag inte gjort. Och vad har du gjort då? Jag har inte gjort detta. Du har inte gjort detta? Jag har inte gjort detta. Jag har suttit här i 6 månader för ingenting. Jag skiter i vad SKL säger. Han hade vit jacka på sig och en svart mask. Blå jeans, mörka ungefär som mina. Jackan hade en stor luva. Det var typ Canada Goose, fast inte Canada Goose. Han kom in bara, snabbt. Och han misshandlade henne, slog henne.
Han sa alla svordomar som finns och kallade min syster jävla hore. Hon skriker. Hon skriker hon? Skriker bara. Hur skriker man? Som varje tjej skriker. Hon skriker mitt namn. Tack så mycket, och då passar det bra att jag hälsar nästa talare upp på scenen som är advokat Elisabeth Masi Fritz, som ju säkert har lyssnat på många liknande berättelser i rätten. Du är ju advokat men också expert på hedersrelaterade brott. Varsågod. Tack. Jag är här idag för att tillsammans med er alla hedra minnet av Fadime förstås. Jag är också här idag för att hedra minnet av alla andra offer som har varit utsatta för brutala och hänsynslösa hedersmord. Sara Mohammed nämnde ju flera utav dem, och några av dem är förstås Pela som mördades 1999, Abbas Rezai i Högsby, och 2012, alltså inte särskilt länge sedan, Manija som blev brutalt mördad av sin egen man som hade också våldtagit henne och skurit av hennes hals. Och så har vi det sista hedersmordet på Maria Barin i Landskrona. De här fyra sistnämnda målen har jag själv personligen handlagt. Och jag skulle bara vilja säga lite om hur svårt det är att jobba med de här målen. Och det är inte bara svårt för att det är en tragedi för alla inblandade, för det finns ju bara förlorare. Det är svårt för att man har en ständig uppförsbacke när vi pratar socialtjänst, polis, åklagare och sen till slut när vi kommer till våra domstolar. Och jag vill... Det kan tyckas vara väldigt fyrkantigt, men jag vill ändå ge några förslag på hur viktigt jag tycker det är att vi gör betydligt mer. För det vi har gjort hittills, när Pela mördades 99, så pratade ju alla om, finns det hedersmord eller finns det inte? Och idag kan vi konstatera att vi vet att det existerar hedersbrott. Det vet alla som sitter här. Det vet alla våra politiker. Det vet all vår media. Hedersbrott existerar. Och vi har inte sett det sista hedersmordet ännu. Det kommer fler. Men vi måste se till, menar jag, nummer ett, det är att ta våra offer på fullt allvar redan första gången de besöker polis, socialtjänst. När vi har en ung flicka som är uppväxt i en hederskultur och kommer in och säger, jag är rädd för att min pappa ska mörda mig. Då ska vi tro på dem. Vi ska omedelbart upprätta en anmälan. Vi ska se till att offren får skydd och hjälp. Och inte bara usla, löjliga larmpaket. Vi har en teknik idag inom försvaret, inom det privata näringslivet. Varför ska vi inte ha tekniken när det gäller våra offer? Berätta det för mig, gärna från politiskt håll. Varför satsar vi inte mer? Och kan vi ta våra offer på allvar redan när vi kommer till ett olaga hot, så hade inte Pela varit död idag. Abbas hade inte varit död. Manija hade inte varit död. Och Maria hade definitivt inte varit död.
Vi tror inte på dem. Vi tror inte att en pappa eller bror kan mörda. Nej, men det handlar bara om tonårskonflikter, heter det. Men det är inte så. Nummer två, det är att vi måste jobba ytterligare med att få in specialister inom socialtjänst, inom skola, inom rättsväsendet. Och tro mig, ni skulle bli mörkrädda om ni visste hur mycket man får kämpa varje dag med de här målen för att övertyga något som man inte ska behöva övertyga om idag. Vi måste ha fler specialister. Det får inte bli som när Maria Barin mördades 2012. När jag kanske är den enda juristen av 4-5 som driver motivet till varför hon mördade. Åklagaren svarar, det finns inget motiv. Jag kan inte styrka ett motiv. Det här är ett tjänstefel när man som åklagare 2013 eller 14 inte gör sitt jobb och inte åtalar för de brott som faktiskt existerar. Och jag tycker att det är dags nu. Och vi har jobbat, Sara Mohammed och Malou von Sivers och alla organisationer som finns idag. Vi har jobbat många år med att vi vill ha in i vår svenska brottsbalk någonting som heter hedersbrott. Och tro mig, fru justitieminister, det behövs i våra rättssalar. Det behövs för att... Det behövs för de här brotten existerar. Och det är ett hån mot alla de som faktiskt utsätts för brott och inte får sin röst hörd. Vi måste ha ett hedersbrott i vår lagtext. Och varför måste vi ha det? Jo, det tänker jag svara på också. Varje hedersbrott är också ett brott mot mänskliga rättigheter. Det är viktigt att komma ihåg. Det är också ett brott mot demokratin och rättsstat som vi ska ha här i Sverige. Och varje hedersbrott, menar jag, ska leda till att det utgör försvårande omständigheter. Det är ett förslag. Alternativ, att brottet alltid blir ett grovt brott. Och varför då? Jo, för att vi vill att hedersmord och hedersbrott ska leda till stränga straff i Sverige. Och jag tycker också att våra politiker och våra domstolar, de underskattar den här påföljden som kallas utvisning. Det är en del av en påföljd. Men den hjälper, och det är det enda straffet som jag menar är direkt avskräckande. Det visar sig tydligt i mordet på Abbas Rezai, där sanningen kom fram efter resning när sonen sätter sig i rättssalen igen och anger sina föräldrar. Varför? Jo, han ville inte utvisas till sitt hemland.